Nu ska du... Ja, det är bra, Dinge. Vi är så glada. Ja, den är din. Det tror jag att du får. Det bestämmer vi. Men ja, du får det. Ja, nu ska det handla om någonting lite tråkigare. Säsongen för vinterkräksjukan har nämligen dragit igång. Ja, enligt Folkhälsomyndigheten så väntas antalet smittade öka de närmaste veckorna. Och med oss nu på telefon från just Folkhälsomyndigheten har vi Elsie Ydring som är epidemiolog. Välkommen till oss. Du, har ni någon prognos hur många som kommer att bli smittade i år? Är det ett tufft år eller kan man, är det mildare? Ja, det ser ju lite olika ut från år till år. Det här viruset har haft en ganska tydlig så här, vartannat säsongsmönster. Så man har haft ett tufft år som följts av en mild säsong. Men nu de fem senaste säsongerna har faktiskt varit relativt milda. Så vi får bara hoppas på att den trenden håller i sig. Mm. Definitivt. Vad ska man tänka på om man har blivit en av de här som har blivit smittad? Ja, men om man har blivit sjuk så ska man såklart stanna hemma då, tills du är helt frisk innan du går tillbaka till jobbet eller skolan. Och fortsätt att tänka på det här med handhygien, var extra noga med det. Undvik att laga mat till andra eller hantera mat som andra ska äta. Och undvik såklart att vara på andra platser där du kan smitta, alltså sjukhus och vårdhem och sådär, där folk är extra sköra. Ja, vi hade sån här handtvättningsskola med Dr. Mikael förra veckan. Den blev viral kan jag säga. Så det är väl ett sätt kanske att försöka minimera då chansen att bli sjuk. Men vad ska man mer göra? Ja, men det är handtvätt som gäller. Vi vet att de flesta typer av handsprit inte har tillräcklig med effekt på just det här viruset. Så att mekanisk handtvätt med tvål och vatten. Så att man verkligen tvättar bort viruspartiklarna från händerna. Mm. Och sen torka sig med pappershanddukar och undvika de här frottéhanddukarna på platser där många människor samlas. Ja, de brukar inte vara så roliga. Men du, Elsie, i de här tiderna då är ju liksom var och varannan människa är ju lite sjuk. Hur vet man att man har fått just vinterkräksjukan? Det kanske inte går att missa. Det går knappt att missa det, men alltså helt säker kan det inte vara om du inte har varit i kontakt med vården faktiskt och provtagit dig. Men det som är karaktäristiskt för vinterkräksjukan är den ganska korta inkubationstiden och den plötsliga insjuknaden. Du kan må bra på morgonen och vid lunch så smäller det till. Mm. Illamående och kräkningar och diarréer, men sen går det ju över ganska snabbt. Ja, det är bra, Elsie. Ja, tack snälla för att du var med oss. Och är det så att ni vill se hur man tvättar händerna på ett femstjärnigt vis, då kan du gå in på vår Facebook-sida och så finns Dr. Mikaels handtvättsskola där. På TV4 Play. Han höll på i flera minuter. Ja, det gjorde han faktiskt. Ja.